Nu befinner jag mig på Belissvägen här i Malmö. Och den här fastigheten bakom mig kommer nu göras om till lägenheter. Och här är du omgiven av ett mysigt villaområde och du har 700 meter till Coop och annan viktig närservice. Nu ska vi titta hur det ser ut här inne. Och den här fastigheten består av 14 stycken lägenheter. Och just nu har en stor renovering påbörjats. Och bland annat här ute i korridorerna kommer samtliga väggar både spacklas och målas. Men nu tänkte jag visa några lägenheterna ser ut. Här finns det både ett och två år att hyra. Och ni kan välja att ta över lägenheten i befintligt skick. Eller få ny färg på väggarna, nytt golv och nytt kök installerat. Så vill ni veta mer, skicka in en intresseanmälan så hör vi av oss inom kort.